för långt in. Vi tänkte fortsätta med lite soul-tema. Och vi tänkte börja med Leave the Door Open av Bruno Mars. So if you try to lay there,
Mercy av Duffy. Sitter ni bra än så länge? Ja. Ja, det är härligt. Nu ska vi gå vidare till att sjunga en sång som heter To Love Somebody. Och det tror jag att många av er känner igen. Och den är av Bee Gees. Då kör vi gänget. Är ni redo? Ja, det är bra. Ja, det kommer med. Sista sången som vi har i vårt band här. Så vi tackar för oss med denna sista sången på vårt band. Då kör vi. Eller ska vi mikka? Left no time to regret.
Blä.